现在西洋人这一杯搞得搞垮了，你看。是啊。妈的，场面这么清楚。蛮好的。还不死啊！我操！这个太怪了。小盖子，正裁员，过来。Säger nu ikväll att dödssiffrorna väntas stiga efter det som idag betecknas som de värsta etniska sammandrabbningarna på årtionden här i Kina. Men när det gäller varför våldet startade går versionerna isär. Enligt de kinesiska myndigheterna började demonstranter från befolkningsgruppen uigurer plötsligt att gå till attack mot människor som tillhör gruppen Han, som är i majoritet här i Kina. Men enligt uigurer i exil var det istället polisen som startade våldsamheterna genom att attackera fredliga demonstranter som samlats för att protestera mot hur de kinesiska myndigheterna agerat i ett annat fall nyligen, då just 2 uigurer dödades i samband med... gripanden gjorts helt urskillningslöst. Demonstranterna sa också att långt fler uigurer dog i samband med demonstrationerna än vad myndigheterna uppgett hittills. 全打进去拿进去了，现在人都没有，那个女人全他老公是监狱里面了，现在还没放出来，还有7岁、8岁、10岁的小孩，全加进去了。中国明亮法律，法律是小啊跟前，房子跟前用了，现在法律是咱们法律，外面用里面法律。Det verkar som att det här kommer att bli allt mer våldsamt. Men också det, jag tror också att den kinesiska militären och den kinesiska polisen kommer att kväsa det här och skapa en artificiell stabilitet. Vad som än händer kan vi vara säkra på att få fler bilder och rapporter. För även om myndigheterna inskränkt möjligheterna för internet och telefoner på plats ser man till att själv snarast bjuda på ett överflöd av information. Taktiken att som tidigare tiga ihjäl oroligheter har alltså bytts mot vinklad öppenhet. Vi har sett tendenser under en längre tid nu att kineserna är allt mer öppna med material och man
lyfter fram det här mycket mer, både internt inom Kina men även mot omvärlden. Och jag tror att det här är en öppning av det kinesiska samhället, när man försöker då snarare visa på vilken information man har och försöker övertyga folk om sin ståndpunkt. Strålsäkerhetsmyndigheten överväger att sätta... They don't know what's happened to all the men. The police just came, they tell us, and took them away during the night. Part of the over 1,000 Uyghurs arrested by Chinese authorities. We want them free. We want them free. We want them free. Over and over again, they tell us this is all they want. This woman shows us her husband's identification card. She has no idea where he is. Its neighborhood clearly feeling the consequences of the rioting from Sunday night. And suddenly the sadness took a more aggressive and violent tone. This government-organized trip for foreign journalists suddenly gone terribly off message. Armed police with guns and electric cattle prods. Soldiers with shields and sticks moving in to contain the chaos. These are complicated ethnic tensions, China's westernmost province populated by these Turkic Uyghurs. But it's the Han Chinese who run the government. Some Uyghurs are separatists, but others are angry over what they feel as the... Är muslimernas möjligheter att utöva sin religion strikt kontrollerad redan innan. Därför är naturligtvis dagens beslut mycket känsligt. Mängder av militärer har... De som vet vad det här handlar om vet att det här inte började för 2 dagar sedan. Utan det här har pågått i decennier. Det här har pågått ända sedan förtrycket stavades K-I-N-A, Kina. Det här har... Kina terrorist! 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 China terrorist! China terrorist! China terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Många visor. Därför vi lämnar på informationen. 14 juni tror jag det var, ja. Här återigen av 2 olika orsaker. Det ena det är att hedra minnet av alla de bröder och systrar som har stupat i ett av de värsta massakrerna i modern tid i det område som kineserna själva kallar för Xinjiang och vi kallar för Östturkestan. Om man slår upp de här 2 orden på internet så får man fram att Östturkestan, själva namnet, skulle reta Kina. Pakistan!